God morgon. Det har varit en skön stund med stretch och fysioterapi och andning och molaban här. Och jag hoppas du också jobbar med ditt tempel. Många olika filmer och perspektiv har skickats till mig från två olika källor. Och ja, det gäller ju att sprida bra grejer, som sagt var. Fullerton Informer pratar väldigt utförligt och nyanserat om det blå ljusets faror. Det går ju att skaffa en applikation som gör ljuset lite rödare här. Och det har jag gjort. Men det blå ljuset finns ju lite överallt. Förstås, systemet är ju menat att göra oss illa. Så tv-ljuset är ju blått. Inte bra för sömn. Datorernas ljus. Även gatljus och diverse LED-lampor är cancerframkallande och skadliga för oss. Tydligen så har det här blåa ljuset, det liknar liksom månen, och vi mår ju inte så bra när månen är full en gång i månaden. Det som fullmånen är hela tiden, enligt The Fullerton Informer. Lyssna på honom, han kan mycket mer om det blå ljuset och har också vaknat upp. Sen har vi en svensk, mycket intressant indigo som har samlat ihop en massa spännande saker på sin hemsida, The Narrow Gate. Och han heter Rickard Kjellberg och är före detta ingenjör, jag tror, ja, jag vet inte vilken typ av ingenjör, men han vaknade i alla fall efter Boston terroristattackfejket och har liksom jobbat systematiskt med att förtydliga saker och ting för andra på sin blogg The Narrow Gate, som jag givetvis har samlat under mina bra bloggar på Google+. Det gäller ju att samla ihop saker och lära sig nu, för ingenting har varit rätt ifrån början. De har lurat oss hela vägen, verkligen. Ja, som sagt, sen handlar det ju om att du jobbar med ditt eget tempel, och jag tror Joni Egg är väldigt utvecklande för henne, och därför skickar jag med en liten andningsfilm med Joni Grace heter hon, som är, tycker jag, den bästa som visar hur man andas och gör den biten. Sen fick jag en rysk science fiction film som jag inte sett färdigt än, som heter Solaris. Mycket spännande. Som tydligen också avslöjar systemet. Den hackar lite, men jag ska försöka ta mig igenom den. Den är engelsktextad. Och ja, jag kommer väl invänta posten idag och sen får vi se om det blir bergsamre och hämta ut ett paket som inte går igenom brevinkastet, eller om jag tar mig ner till min sköna badplats och njuter av solens strålar, fotonerna och sandgejsar. Det gör jag nog snart här när solen tittar fram på balkongen. Kanske även jobbar med min sexuella energi, eftersom jag inte gjort det på ett tag. Men som sagt, det gäller att
träna på detta genom att hålla igen målabandträning och annat. Det här blir riktigt komiskt. Hoppas lemurianerna har några roliga kommentarer till min film. TVn. Va? Verkligen. Den skulle ha slängt ut för länge sedan, tycker jag. Min mamma däremot, hon fortsätter att spela rollen väldigt bra trots att jag skickar henne den ena filmen efter den andra. Och jag vet inte vad jag kan göra mer och tydligare för henne än det jag gör. Som sagt, va? Man kan bara vakna när man vill. Se gärna filmerna, länkarna eller det du tycker är intressant. Skicka vidare. Mycket viktigt för andra som har Facebook-nätverk och så vidare. Jag har ju inte det. Lycka till hos doktorn, hörru. Glöm inte att påminna doktorn om det här med faktorer som påverkar, du vet, innan. Vad man äter och fastar och... Prata lite med doktorn om det. Bye again. Mamma ska nämligen nu rönka sitt skelett. För det har tydligen varit lite avkalkat. Det ska tydligen vara avkalkat. Och jag tycker att det förebyggande är ju överallt det viktiga. Såklart. Ja, jag tycker att jag är riktigt snygg i året faktiskt. Men jag vet inte vad du tycker. Kommentarerna är ju inte alltid så positiva bland mina lemurianer som inte är några troll. Utan de har fullständigt kontroll på den digitala tekniken. Och tycker vi lever i ett stenålderssamhälle här som inte förstår så bra hur allting hänger ihop. Sedan, ja, urminnes tiderna. Så därför så hjälper de oss lite genom att använda sina genetiska släktingar med samma gener. Och förtydligar och avslöjar det system som kommer att förgöra den här planeten. Med lite humor så kommer man kanske också lite längre. Puss på dig.